Välkomna allihopa till del 2 av mitt lag. Ni tyckte väldigt mycket om den första episoden. Och ja, därför kommer här del 2. I den här episoden så hade jag tänkt visa er mina costume tactics och player instructions. Och även så tänkte jag visa er en hel match som jag spelar, så att ni får se hur jag spelar in game. Ni kan även se att jag har bytt alltså till Mané här på högerkanten. Jag tycker han är fantastisk, han kostade 400 000 coins och är riktigt snuskig där med 99 i pace. Det är ju riktigt, riktigt vidrigt och spela med det alltså, men det är fantastiskt för mig. Och självklart så är det ju Mané, så kylig han är. För er som inte vet det så är Mané kung. I alla fall, jag tycker att vi börjar med costume tactics. Och de ser ut så här. Jag kommer inte att gå igenom mer än så här. Så jag tycker ni kan helt enkelt bara pausa och bara kopiera om ni vill prova att göra det. Sen kommer jag gå igenom player instructions som ligger här. Jag vet inte vad det heter på svenska, men det är de här som bestämmer hur spelarna springer och agerar in game. Och ja, Ibra och Pogba här, de har jag inte ändrat någonting på. Det är liksom, ja, rör ingenting där. Det är bra som det är liksom. Sen har vi Mané och Martial, alltså vänster och höger mittfältarna. Vi har här, ska vi gå igenom. Jag kommer gå igenom dem på engelska för det är det jag har. De har cut inside, de har get in behind och also get into the box for cross. Vilket är, jag tycker, väldigt nice. För att när det kommer ett inlägg så är det mer än en striker eller mer än en anfallare eller spelare i boxen och kan skapa kaos då. Så det har jag på både Mané och Martial som ni kan se här. På mina CDM så har vi alltså Marquisio och vi har Pogba här då, alltså in-game. Jag byter med alltså Pogba och Eriksen då. Jag har Pogba då på stay back while attacking. Medan Marquisio så har jag inte rört någonting, han är helt normal. Men helt ärligt så känner jag ingen skillnad. Jag tycker Marquisio och Pogba går fram och bak lika mycket ändå. Så ja, helt upp till er. Och sen är det ingenting mellan mina mittbackar. Och min högerback och vänsterback har då stay back while attacking. Bägge två. Så ingenting speciellt med det. Så ser alltså laget ut. Förresten en sak till. Begovic här. Jag såg väldigt många kommentarer när jag frågade om vilken tycker ni är den bästa Premier League-målvakten. Förra episoden då. Och då var det väldigt många som sa Begovic och jag tänkte vi provar Begovic. Och än så länge så tycker jag Begovic är fantastisk. Och ja, det är därför han får fortsätta spela och han ska även vara med i den här matchen som kommer nu. Ja, då ska vi se vad vi har för motståndare här och oh my days, vad är det här för lag? Det är ett riktigt superlag ju. Ja, vi får se. Vi får se hur det kommer gå. Ja, från och med nu. Perfekt så att han pausar, för jag behöver också byta. Ja, nej, det är det här bytet jag gör. Eriksen och Pogba, så att Pogba får köra där. Och ja, från och med nu så kommer vi ha liksom en hel live match. Så jag kommer inte att klippa någonting. Ni får se allting. Alltså en hel match som jag spelar. Och hur jag spelar med den här formationen. Och ja, förhoppningsvis så kommer det här gå bra. Vi väntar bara på att han ska komma tillbaka. Så kör vi. Skill dribbling alltså. Okej, kul för dig. Det är inte så lätt att faktiskt snacka samtidigt som man spelar. För jag behöver mycket koncentration. Och ja, det är inte lika lätt. Bra Marquisio. Jag dribblas inte mycket, alltså med en spelare, utan jag gör massa såna här små passningar som ni ser här. Så ja. Och så provar vi kanske en mané. Nej. Åh, kom igen. Nej, Zlatan, varför var den så långt ifrån honom? Det gör inget. Vi backar hem med våra CDM. Av någon anledning så byter Chiellini och Sandro plats. Men Sandro är bara för bra. Och vi mår helt bra. Vi kör en sån. Vad gör du? Jag vill göra en ball roll för att komma till vänster fot. Och sen gör ett inlägg och så blev det helt fel. Okej. Okay. Inga problem. Jo, vi har problem. Vi måste vinna tillbaka bollen. Marquisio. Vi står här. Jobbar med Pogba lite här.
Valencia. Mycket bra Pogba. Och så, jag går ut på kanten för att sprida ut spelet. För att hans spelare ska spridas ut till kanterna. Och så ska vi se här om vi kan... 99 pace! Han ska inte ha en chans. Nej, jag höll på att säga... Kom igen då. Jobba med... Ja. Bra. Jag sa att jag spred ut bollen så här till kanterna för att tvinga ner hans spelare. Kolla här. Jag gör så. Nu finns det mer yta för mina spelare i mitten. Kolla här. Jag vill ha Zlatan där. Ja då. Och så... bra där! Ser ni? Det är därför man ska ha vänster- och högerbittfältare. Det är så jag är. Jag brukar spela ut i kanten, tvinga ut hans spelare. Sen försöker jag jobba mig själv inåt. Antingen in till mitten eller in till eller till nästa sida av planen. Och så, ja, så lyckas man hitta en Nazgul där på topp som gör 1-0. Det är skönt att se. Ska vi se här. Ja, ni ser att alltså jag leder. Jag har ingen, det finns ingen mening för mig att pressa upp. Så jag bara jobbar hem med Eriksen och så vinner vi den till slut. Ska vi se här. Som sagt, vi utnyttjar kanten här. Och så kollar vi på kartan så är Martial fri här. Kolla där, jag utnyttjar den kartan. Kom igen, Martial! Och så gör vi, nej, han gick in Zlatan. Jag såg någonting innan. Jag brukar utnyttja den kartan där nere, eller på planen. När jag ska, den har vi. När jag ska göra någon sån boll som ni såg. Vad hände där? Okej, vi får bollen ändå. Ska vi se här. Spela till Mané som kanske kan göra något sånt. Och skottfintar till Eriksen som... Ska vi se här. Nej, jag bara hem. Pogba, kom igen. Så ja. Nej! Varför är det ingen som hjälper Pogba? Var är du, Marquisio? Okej. Och Marquisio vinner tillbaka från ett geni. Alltså jag gillar jättemycket Marquisio. Om ni inte har provat honom så råd jag er verkligen att göra det. Så ja. Och så till Zlatan. Till Eriksen, men det gick inte så bra. Kanske Pogba vinner den. Nej, vad konstigt. Pogba, du borde vinna den i luften. Det förväntar jag mig definitivt. Så ser jag Valencia. Alltså, kolla Valencia! Och så gör vi samma sak här. Gå ut på kanten. Vänta på honom. Eller om han täcker honom så är det bara att gå in igen. Skottfint. Ner till Eriksen. Men Eriksen, häng med lite! Varför springer han så där? Eller Martial kunde tagit bollen också. Det borde vara 2-0. Ja. Det är bara att försöka igen. Finns inget att göra. Ska vi sitta och klaga och gråta? No! Ska vi se här. Ja, vi vet inte varför Pogba flyttar på sig. Sådär. Åh, vad är det för touch? Marquisio! Riktigt farligt. Men Pogba gör det bra. Okej, Marquisio går upp. Zlatan. Ja, jobbig boll. Ja, vi vinner boll. Ska vi se gult? Nej. Kom igen då. Jag vill inte se det här. Inga misstag. Och så gör vi så. Behöver en spelare här, tack. Där. Lag, var kom det här ifrån? Vad gör... Men det är väl till Marquisio? Nu kommer det bli mål. Alltså, varför ska, när jag spelar in ska det här ske? Men Alexandro. Alltså Pogba, kan du jobba hem? Ser det ut att de har bollen? Typ mina spelare bara, aha, är det boll? Okej, jag är inte försvarare. Aj, referee! Martial mot Martial där. Lite skumt att se, men... Kom igen, jag vill gärna göra ett mål till. 1-0 är inte så säkert. Martial, spring. Och så gör vi en sån! Ja då! 99 pace. Skottfintar här. Ner till Zlatan! Som inte kunde komma till ett bra läge. Friläge. Ah! Ta det, Marquisio. Synd. Vi har Pogba här.
straight into play. Emre Can trying to find a way through here. Probing away. Nej, det där gör han bra. Varför fick jag inte Louise? Oh, vad nära det var. Ja, men vad var det? Alltså, vad var det? Jag tror jag tryckte något fel, eller så var det EA som bestämde något. Jag vet inte vad som hände. Jaha, kör vi. Kom igen. Jag vill gärna göra ett mål till här. Kom igen! Ja, och så vänstern! Nazgul är ju helt fantastisk! För er som har råd med Zlatan, så jag säger till er, ni måste bara skaffa Zlatan. Han är så grym! Jag älskar Zlatan. Han är den första spelaren jag ville ha på FIFA. Och sen alla andra kommer liksom i andra hand. Zlatan är för bra. Och så tar vi den här. Okej, det var första halvlek. Bra första halvlek. 2-0. Nice att se. Ska vi se. Statsen ser ändå ganska bra ut. Vi har matchen, alltså hela matchen. Försvarar väldigt bra. Han kan inte göra så mycket. Och ja, det är så det brukar se ut när man spelar med den här formationen. Och spelar på detta sättet som jag gör. För att, ja, de där två CDMs, de gör ganska mycket. Jag hoppas att vi kan få en hattrick med Zlatan. Ska vi se här. Valencia hjälper till. Ska vi se. Vi viftar bort lite han här. Hej då. Och så till Zlatan stenhårt som lägger den kanske till Pogba som kan göra det 3. Och det kan han. Easy peasy. Lemon squeezy. Varför? Jag har fastnat där. Okej. Okay. Alltså han har De Gea i mål. Han borde byta honom. För jag tycker verkligen inte om De Gea. Och det där Zlatan. Det är därför man använder Zlatan. Han kan inte bara göra mål utan han är väldigt bra på att skydda bollen. Och kan hålla i den och släppa den till någon annan spelare. Och ja, därför gör han väldigt många assist. Även. Ska vi se här. Varför leker han så? Jag kommer inte pressa. Det är inte jag som ligger under. My man. Boom. Oj. Han gör det bra. Var är mina spelare? Khedira. Vänta, vi kör en till Eriksen. Sätt dig ner, Khedira. Vi kör en sån. Ja, det är lugnt. Vi har med bollen. Kom igen. Och så chop. Det var inte chop precis, men skott fint här. Hej då. Och så gör vi en i mitten här. Ah, ja. Marquisio. Lite dribbling. Han kommer inte igenom. Lite svag, men ja, det är fint där. Alltså, Eriksen. Ger det själv. Oh, man. Jag är i alla fall glad att ni får se mål. För att det här är faktiskt andra gången jag spelar in den här videon. För att, jag vet inte, det blev något fel med den andra filen. Oj, vad hände där? Vad är det som händer? De bara mördar Martial. Oj. Nu måste jag bara ta bollen här och sen kan vi snacka. Vad var det jag skulle säga? Ja, det är andra gången jag spelar in det här. För att det blev något, vänta. Det blev något fel med filen. Till Marquisio. Åh, synd. Jag skulle bara släppa den till Zlatan. Till Nazgul. Ja, det blev något fel med filen. Och ja, kunde inte redigera. Vilket var irriterande. Det var väl off. Ja, det är det. Bra. Easy peasy. Kom igen. Kan vi få mer mål? Jag vill ha mer mål. Zlatan har inte fått sitt hattrick, va? Det är inte Zlatan som gjort de här målen. Bra. Nej. Nu ska vi se här, Pogba. Kan vi jobba? Nej, jag hade ju den där. Ska vi se. Martial står i vägen bra, men vi får inte med oss bollen. Jag kan inte välja Pogba. Jo, nu fick jag honom. Kör vi, utnyttjar lite Mané. Och så gör vi en liten sån. Och så går vi upp. Nej, men okej. Okay. Upp här och så ner. Och sen Bini. Va? Jag gjorde en stenhård pass till Zlatan. Vad var passen? Vad gör han? Ja. Kom igen. Jag tycker att jag har lite segspel nu. Så vi får få till några lägen nu, va? Kom igen.
Vi kör samma taktik som vi alltid har gjort med det här laget. Passa runt. Och sen komma in i mitten. Nej, jag trodde jag hade honom där. Åh, vilken block, Luis. Mycket bra gjort. Vänta, jag ser man ner på kartan. Passa där, där man är. Spring där man är. Och så passar vi nu. Mycket bra pass. Zlatan, är du redo? Va? Vi chippar, vad är det han? Nej! Mané, var är din kylighet? Vänta, vad är det han gör? Jag vill att Mané ska göra mål och att Zlatan ska göra hattrick. Pop! Kom igen, vi leker lite nu känns det som. Jag måste ta det seriöst, kom igen. Tänk om vi inte ledde 5-0. Tänk som om vi led, som om det är 0-0. Okej. Okay. Varför är det? Vad håller han på med? Han kommer skottfinta och gå rakt. Jag sa ju det! Och ändå fick jag inte med bollen. Ja, nej, jag råkar ta fram Pogba. Ja, det är lugnt. Är det någon i mitten där? Jag kanske... Jo, det är. Vi kommer till honom. Ja då, fint. Skottfint. Upp med dig! Jag tror jag hinner den. Nej. Och så Luis. Och så Chiellini kanske. Det är lugnt. Det är lugnt. Luis. Okej, Luis vill vara med här. Vi kör det till Eriksen. Ja, vilken dålig touch. Nu har vi Luis här, vilket är inte så bra. Men vi har även Mané, så kylig han är. Oj. Alltså det känns som lekstuga, ingen seriös video nu. Vilket jag inte vill, för jag ville att det skulle vara en seriös video, men efter jag gjorde 4-0 så känns det som han inte bryr sig. Det vet jag inte, han kanske gör det. Det känns inte så. Ja då, kör vi. Och så stenar till Zlatan. Okej, Mané då. Nej, den skulle till Zlatan. Det var därför jag ville att den skulle till Zlatan. För Zlatan sätter allting. Ah, vad ska vi göra här? Okej, vet ni vad vi ska göra? Vi ska vänta på tajmingen för att tackla. Och den kom där. Vänta, jag ser den Mané. Ta den Mané. Bra Mané. Där då. Ja, men come on. Hela den ytan och vi är tvungna. Alltså kolla på Luis, vilken försvarare han är. Kom igen. Ja, vi har med oss boll. Tur, men ändå. Nej, vad händer med Pogba? Nej! Det där borde jag inte ha gjort. Okej, Alexandro, Chiellini, han byter. Oh my days, vilken pass. Begovic, fantastisk målvakt. Just därför du är kvar i laget. Ja, gå nu Mané. Gå. Ja, oh, vad hårt det var. Ja. Jag fick fram min punkt med den här videon i alla fall. Det blev lite oseriöst nu kände jag, men det visar bara hur bra det här laget är. Och den här taktiken. Alltså han kan inte göra någonting liksom när han anfaller. Jag, alltså försvarsmässigt är den här formationen jättebra. Och när vi anfaller så funkar hur bra som helst. Ska vi se här. Och Pogba, man of the match, easy. Zlatan fick inte sitt hattrick. Men ja, det här var alltså statsen. Och ja, vi hade bara 3 skott på mål. Inte så mycket. Och vi hade 4-0. Alltså det, vi spelade väldigt bra. Jag tror inte jag nämnde det, men det är ju självklart en Divisions 1 match. Och ja, det var allt för den här episoden. Jag hade inte tänkt att göra så mycket mer. Jag hoppas ni tyckte om det, för att ni frågade efter del 2 på det här laget. Ja, angående att jag kanske kommer att spela mot er, så var det väldigt många som tyckte om den idén i den förra videon. Och därför tror jag kommer starta en serie där jag spelar mot er eller mot YouTubers också någon gång då och då. Så ja, håll utkik på Twitter för att vara med. Det jag kommer att meddela helt randomly, det kommer vara först i kvarn. Jag kommer inte lova en specifik person eller personer. Så det kommer vara först i kvarn helt enkelt. Så håll utkik på Twitter för att vara med. Det var inte så mycket mer i den här episoden. Och vill ni se den förra episoden, är det bara klicka upp här uppe på det i:et. Och mina sociala medier står på denna sidan om ni vill följa mig och stalka mig.
som ni vill. Och ja, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Jag hoppas ni ser fram emot den här serien där jag spelar mot er. Och ja, kom ihåg, följ mig på Twitter för att vara med där. Så hoppas jag att vi syns i nästa episod. Ha det gött allihopa.